Ja, välkomna till min filosofiska salong. Det känns alltid lika roligt att få säga det här för att det är så härligt att ägna mycket tid åt filosofi. Idag har jag bjudit in Emil Jensen. Välkommen hit. Tack. Artist och poet. Flyktpotatis heter din föreställning. Ja. Man börjar skratta vad man hör det, utan att veta vad det handlar om, men det har gått jättebra. Ja, det har det verkligen gjort. Och det är final, grandfinal på Cirkus i Stockholm. Det blir det 25 april. Ja. Vad roligt. Du ska få berätta mer. Martina Montelius, författare och dramatiker och driver Brunnsgatan som är ett sån häftigt ställe. Och du har också haft premiär alldeles nyligen. Ja, jag hade premiär nu precis på Främlingsleguanen. Mm, så att roman. Båda vi har ju egen konstruerade ord. Jag tänkte på det när jag läste om Främlingsleguanen. Att det liksom, shit på en fritt, alltså, vi borde ju bilda någon sorts duo, Flyktpotatis och Främlingsleguanen. Vi måste hålla kontakten. Alltså bara tar vi över. Ja, men vi har redan börjat skriva en pjäs. Det är världsherravälde. Ja, ni har suttit här medan jag satt och pratade pelagonier och skrev klart en pjäs. Det kommer pelagonier din också. Din bok har vi pratat om här. Främlingslegion. Men vad, flyktpotatis, vad är det för något? Alltså det är, från början är det en missuppfattning från min sida. När jag var liten trodde jag att klyftpotatis hette flyktpotatis. och sen när temat utkristalliserade sig i min föreställning just kring det med flyktbeteenden och flykt i en vidare bemärkelse, så slog det mig att potatis också har en liten del i det här med hur vi rör på oss, med hur potatisen importerades och sen nu är ursvensk och för 100 år sedan fick bland annat dålig potatisskörd människor att fly från Sverige till och USA. Nu flyr många människor potatisen för den har fått dåligt rykte igen. Precis. Man får inte äta potatis och sen nu börjar den komma tillbaka. Ja, nu får man äta den kall mycket. Nämligen. Kall potatis? Ja, för då har stärkelsen liksom. Mm. Alltså vet ni att det gjordes en hel föreställning om bara potatis på Unga Dramaten för ett par år sedan? Vi kan prata om potatis så länge som helst, men nu tänker jag prata om något helt annat. Och vi ska prata om, väldigt öppet så bara ställer jag frågan, vad är humor? Det här är humor. Alltså att vi sitter här och pratar om humor, det skulle lätt kunna bli en Monty Python-sketch, eller hur? Det vill säga några människor sitter i en studio och så säger de, vad är humor? Låt oss bryta ner det i sina beståndsdelar. Men den andra grejen med humor, det är ju egentligen att det handlar om hastighet. Man brukar säga timing, men jag tycker hastighet är en bättre beskrivning. Det vill säga, om man tar en tragedi, en Chekhov-pjäs, och så spelar man den snabbt. Det är ganska beprövat, då blir det komedi. Men skulle man ta... För att folk rör sig snabbt? Nej, för att situationerna speedas upp. Så att det blir dråpligt istället för sorgligt. Men tänk då, det här tror jag inte har gjorts, men om man skulle ta en smälla i dörrar-fars. En klassisk smälla i dörrar-fars och spela den långsamt. Så att när Sven-Bertil slår upp dörren till sitt sovrum och samtidigt så ramlar Kurt ut ur garderoben och Sven-Bertil inser och mitt i sitter ju Gittan i sängen och så här. Och om man låter det, istället för att göra det till det där dråpliga ögonblicket så låter man publiken sakta få känna och verkligen sätta sig in i hur det måste kännas för Sven-Bertil. Att hans fru har varit otrogen mot honom med Kurt. Och då är det inte humor utan grav. Då är det ju tragedi. Och grejen är att det är ju exakt samma muskler som arbetar när vi skrattar. Och när vi, det är ju samma sak, eller vad tycker du? Jag tycker nästan att det gick varvet runt där, att det blev roligt igen med en fars mix så långsamt. Och det här blir tragiskt. Ja, man gör det ännu långsammare, blir det jätteroligt. Precis, så man kan gå hela havet. Men hörni, innan du får utveckla, Emil, vad du tänker om humor, så ska jag visa er en bit ur någonting som gick för länge, länge sedan och som fortfarande går för fulla hus, i alla fall på olika kanaler. Och det här är 40 Towers. Manuel, there is too much butter on those trays. Hey. There is too much butter on those trays. No, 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 senor. What? Not on those trays. No, sir. Uno, dos, tres. No, no, no. I'm mucho burro ali. Okay? I'm mucho burro ali. Ah, mantequilla. What? Okay? Mantequilla. Burro is... I, or...
Det är mitt, eller Fawlty Towers är mitt älsklingsprogram. Ja. Och Andrew Sachs som spelar Manuel är en av mina älsklingar. Nu han dog ju för han gjorde det. Men Emil, skrattar du? Nej, jag tycker det är så läskigt när man ska kolla på klipp, alltid när folk visar klipp, att man får lite så här prestationsskratt. Vad ska jag skratta eller inte? Att man måste skratta. Men jag tyckte det var jättefint. Men gillar du John Cleese? Skrattar du åt dem och Fawlty Towers? Det var skitlänge sedan jag såg det. Det gick när jag var liten. Och då minns jag att jag tyckte det var kul för att mina föräldrar tyckte det var kul. Och man skrattade för att de skrattade. Men sen har jag inte sett det så mycket. För jag har nämligen spelat upp det här förut. Och då, vi hade skrattat jättemycket på morgonen. Och jag skrattade. Och då så sa de väldigt allvarligt, de gäster jag hade, att så här kan man inte skämta idag. Nej. Men, så men då blev jag liksom, tänkte jag, då hamnade jag i det här prestationsläget som du beskriver. Får man inte tycka, får man skratta åt det här? Jag tycker nämligen att det är jätteroligt. Det är roligt, det är ju både, alltså Fawlty Towers är ju både rasistiskt och sexistiskt. Ja, om man ska precis. Vara sträng. Och om men man det ska vara sträng, det men då. Hans kroppsspråk och hela det här. Ja, men jag tänker mycket om det här med vad är humor. Så tänkte jag på det att för mig kanske inte humor nödvändigtvis är komik. För när man tänker att humor är den viktigaste egenskapen. Det är det för väldigt många hos en partner eller hos en nära vän och sådär. Då är det ju inte att den måste vara komisk man tänker i första hand. Det här med att någon har humor. Att någon är så aktivt komisk och säger och gör roliga saker på något vis. Jag tänker att humor är något annat slags flöde som pågår i blicken för saker och ting. Och leder det till skratt? Ja, det måste du inte göra. Nej. Att humor kan vara ett litet leende som inte går bort. Det är som en liten förälskelse när man märker att man har samma humor som någon. Jag kan känna så här att jag tycker att humor ofta handlar om att man har en distans till sig själv. Man kan se det roliga och komiska i sig själv. Mm. För de människor som inte kan det utan blir kränkta av samma typ av liksom ordväxling, då är det att man inte ser sin egen, att man är rolig helt enkelt. Ja, men sen är det väl också det, apropå problemen med den här typen av skämt som här med Manuel och så. Jag tycker att det räddas av att ingen i den här berättelsen är mer, så att säga, utsatt än Basil Fawlty själv. Nej. Han är ju hela tiden ett fullständigt nervvrak och klarar inte av den enklaste situationen. Han kan ju inte ens se skillnad på en levande och en död människa i det här jätteroliga avsnittet där han släpper runt på ett lik. Så att jag tror att det är så den här typen av humor kan fungera. Han kan göra sig lustig över sig själv. Ja, men allt är mest på hans bekostnad. Ja, för det handlar ju om makt och så. Och i det här fallet, han kanske inte, trots att han är chef på hotellet, så kanske han inte har den makten. Nej, men han berättade ju, jag intervjuade honom, då berättade han ju just att han hade varit. Han ser ju i situationen. Det är också ett sätt att kanske ha humor. Att man kan se väldigt allvarliga eller roliga situationer, komiken. Och då såg han ju på ett hotell en hotellmanager som hatade gästerna. Mm. Han bara ville inte bli störd om man kommer fram till disken, så bara blir man liksom resig kommentar och sådär. Och då hittade han ju den här figuren. Så att han har ju sett det här och plus, tyckte att det var roligt. Ja, och dessutom så hade väl John Cleese en galen mamma, tror jag. Okay. Han hade en fruktansvärt olycklig barndom. Just det. Med en mamma som inte fungerade. Mm. Och det är ju sånt också som som är själva kläckningsmaskinen för roliga människor. Mm. Det är ju att de har haft ett helvete i allmänhet. Känns det som. Ja, och en liten distans till det helvetet så att man kan se det utifrån. Tänker jag. Men du hade en intressant grej där, tycker jag, med att det inte givetvis är ett skratt, men det är något annat som händer. Vad är det som händer då, tror du? Att man bondar på något annat sätt. Ja, men det är väl en värme och en befrielse. Och kanske också den här befrielsen från att ta sig själv på för stort allvar. Mm. Att man trivs bäst bland människor där man inte tar sig själv på för stort allvar. Tror jag i alla fall. Komik tycker jag är roligt om man själv utsätter sig själv för det. Jo, någonstans. Att man kan skratta åt sitt eget sätt att till kortakommanden helt enkelt. Jag tror det, och det är väl det jag försöker göra så gott jag kan i mina föreställningar. Att vända ut in på mig själv och ta ett steg därifrån. Och så är det befriande för andra att se ens egna tillkortakommanden. Så att säga. Ett av mina favoritprogram var alltid under lång tid Dolda kameran. Åh, det är jätteroligt. Men man gör ju sig lustig på de här människornas bekostnad som går på det här. Ja, men är det inte också så med Dolda kameran? Att alltså jag kan tänka mig att om jag var producent för Dolda kameran så skulle jag inte vilja sända
de klippen där människor verkligen bara blivit helt förtvivlade. Utan det är ju roligt när man liksom tänker sig in i att man är den här som blir lurad, och det ögonblicket där man får skrattanfallet när man inser att man är lurad. Det är på något sätt det som gör det roligt. Ja, precis. Så på det sättet så annars är det ju... börjar man tycka synd om den här personen. Annars börjar man ju tycka jättesynd om den. Ja. Jag tycker det är så obehagligt. Dolda kameran. Ja, för jag tänker att man behöver oftast lite tid innan man kan få den där distansen till någonting sånt. Jag tror att jag skulle ha svårt att, om jag utsattes för något sånt, att direkt gapskratta. Så man skulle hinna göra något jävligt dumt innan man började gapskratta. Inte det en vanesak också? Jag känner att jag har ägnat hela mitt liv åt att göra bort mig. Jag gör det hela tiden. Och jag kämpar väldigt mycket för att skaffa mig mer värdighet och sådär. Det hjälper ju inte. Men du skrattar själv ofta åt dig själv. Man blir ju tvungen. Mm. Och jag tänker också på det roligaste jag vet att titta på. När jag inte kan sova och sådär, då är det ju såna här... klipp där människor gör bort sig i tv. Alltså det här klassiska liksom, när Jenny Strömstedt råkade elda upp de där ostbågarna eller vad det var. Mm. Och när folk får skrattanfall i tv. Det tycker jag är roligt. Och speciellt, men ännu mer när det är i nyhetssändningar och de säger fel. Men jag har ju sett fel. Nej, men du... HIV 71 har jag sagt. HIV 71, ja. Det är jättehemskt. Och gravallvarlig var, jag förstod ingenting varför de vrålade bakom mig i kontrollrummet. Det var ju jättekul, tycker jag själv. Det kan jag bjuda på. Ja, men det måste du ju kunna bjuda på. För annars kan du inte liksom... Det var elitserien, jag skulle sagt HV71 för de som inte är bevandrade i elitserien. Men jag tänker på det här med dolda kameran. Jag kan fortfarande komma ihåg de här. Folk gick och skulle posta när vi hade de här gula stora brevlådorna som är sällsynta nu. Och slängde i ett brev. Aj! Och så håller ner brevet. Fruktansvärt kul. Ja, men de som har handlat så sakerna. Men när det byggs upp så här jättestora grejer och sånt. Eller att det ligger liksom en tusenlapp under en bil och man försöker lyfta bilen. Men däremot de här programmen... Som Lennart Svan hade för blåsningen. Ja, blåsningen. Ja, men det är sånt jag tänker på. Det är det jag tycker är obehagligt. Det är avancerad dolda kameran. Mm. Jag gör ju också bort mig, fast jag tänker att jag schemalägger och har liksom manusbunden bortgörning. Ja, men det är ju lång och trogen tjänst och vana då. Ja, men det är ju viktigt att du kan leva in i den då. Det är möjligt att jag kanske har uppövat mig lite i hantverket som skulle göra att jag lättare skulle kunna ta en sån situation. Men jag tänker att man ofta behöver en liten tid innan man kan... Men det andra roliga, apropå politisk komik, det tycker jag ju är... Och apropå det här med makt också, det är ju Little Britain, ni vet. Och de här sketcherna som handlar om en man som av oklar anledning sitter i rullstol och är extremt obstinat. Ni vet, I want that one. Mm. Och så han, men grejen är ju att hans vårdare är på något sätt ännu pinsammare än han. Mm. Och så här, övervårdande, överbeskyddande och hela tiden lite... Det är något lite älgest och vajsing med honom. Ja, och han springer upp ur rullstolen så fort han tittar bort också. Så han bara totalutnyttjar en annan människa. Vad får man inte skoja om då när det inte blir humor? Eller där man verkligen inte vågar visa att man tyckte det var roligt, för då avslöjar man sig själv. Ja, men jag tänker att det har blivit en sån konstig diskussion senaste åren där folk vill kräva sin rätt. Man ska få skoja om vad som helst. Och man får ju skoja om vad som helst. Det har ju alla alltid fått göra. Mm. Men frågan är, behöver man skoja om vad som helst? Och framförallt tror jag det handlar om maktperspektivet. Alltså, som underdog tycker jag att man får alltid skoja och sparka uppåt, så att säga. Så att det är där någonstans det handlar. Vem som är utsatt och vem som drabbas och inte drabbas på något sätt. Men kan du bli ledsen om folk skojar med dig? Alltså, skulle du kunna bli sårad av någon typ av skämt? Liksom? Nej, det har jag svårt att tro. Men det är lätt att säga. Ja. Men jag tänker att det finns ju de som blir det och i många fall verkligen har all rätt och anledning att bli det. Och... Men jag fick höra talas om att du skämtade som mig. Jag behöver inte säga vad det var på en scen. Och jag såg det inte själv, men några av de som såg det blev så illa berörda som gick ut. Mm. Ja. Och då undrar jag lite, jag vill inte veta hur det var, men då undrar man om man går över gränsen från att det är roligt. Och då får man ofta höra som offentlig person, det får man tåla. Mm. Det får du tåla. Mm. Ja, fast det där tycker jag är... Det undrar jag om man verkligen ska... Det där tycker jag är konstigt. Det är en enorm förenkling. Mm. Ja, det är olika frågor. Att man ska vara tvungen att tåla allting bara för att man är en offentlig person. Men för jag tänker olika frågor, för man får skoja om vad som helst. Men däremot, man måste ju inte tåla vad som helst. Nej, och man måste inte skoja om vad som helst. Man har rätt att inte tåla.
Ja, och kan inte folk ha en egen moral också? För det tycker jag är så hemskt. Det där återkommer i alla situationer. Mm. Ja, vi har yttrandefrihet och vi lever i ett fritt land och vi får göra vad vi vill. Och också i fullständigt privata situationer som inte har någonting med offentlighet att göra. Att, ja, men nu har du låtit dig köras över. Mm. Och andra människor... Ja, det är klart att alla har sin frihet att göra vad de vill, men kan man inte ha en egen moral så här? Nu kan jag vara dum mot den här personen, men jag låter bli, för jag vill inte vara dum. Nej, men det är som att folk är det helt omöjligt? Ja, folk vantolkar yttrandefriheten som att du ska bete dig illa mot andra människor. Det är Men barn tycker jag är intressanta, för barn tycker inte om att man skojar om dem på deras bekostnad. Men det finns ju ett samspel som måste stämma med barn, tycker jag. Mm. Men humor och barn är ett ganska känsligt kapitel. Mm. Och de är ju inte heller, barn är ju inte, de har inte fått öva tillräckligt mycket på förnedring heller, tror jag. Alltså jag tror att alla vuxna människor, jag menar inte att barn ska öva på förnedring, utan jag menar bara att så för att få distans till sig själv, så att man tål att någon skämtar på ens bekostnad, så måste man nästan vara vuxen. Mm. För man måste ha gått igenom några bortgörningar och överlevt det. Men när man är barn håller man ju fortfarande på att uppstå som människa. Just det, och då kan man ju inte sparka på dem under den processen. Och jag tänker att det är ganska mycket intelligens som krävs, för djur har ju inte humor. Nej, eller inte så som vi känner till det. Nej, i alla fall inte som det ser ut. De kan vara roliga, men de verkar inte förstå det själva. Ja, men de kan ju skämmas. Och empati, antar jag. Spegelneuroner och sådär. Alltså hundar gillar ju absolut inte om någon skämtar på deras bekostnad. Så på något sätt förstår de ju det ändå. Mm. Hundar vill inte bli utskrattade. Katter tror jag inte heller. Ännu är katter, känns det som. Marsvin, där börjar det gå för långt ner i... intelligensnivåerna. De bryr sig inte, tror jag. Men när vi satt och väntade här nu innan vi kom in här, så var det en hund som satt och tittade på oss. Och den hade ju inte gillat om jag hade skojat med den. Känner man direkt, alltså. Nej, jag hade inte vågat. Det var för mycket auktoritet i den här blicken. Jag hade aldrig vågat. Ja, just det. Vilka är ni? Ja, men för det är så oerhört mycket som har också med kroppshållning att göra. Det får man inte glömma. Om man inte vill att någon ska skoja på ens bekostnad, då ska man vara precis som den hunden. Man ska vara så stilla som möjligt. Mm. Och jag tänkte byta ämne. Okay. Får jag göra det? Absolut. Är det kul? Man ska vara så stilla som möjligt. Jag tänkte nämligen gå in på något helt annat. Är döden en del av livet? Ja, nu ska vi prata om en frågeställning som är formulerad. Är döden en del av livet? Förutsätter de varandra? Jag tänker så att vara medveten om döden och rädd för döden är ju absolut en del av livet, och andras död är ju en väldigt stor del av mitt liv. Men så här långt i mitt egna liv så är inte min död en så stor del av mitt liv. Men tar du för givet att du ska få leva tills du blir gammal? Nej, det värsta är att jag, värre än så lever jag mitt liv som att jag ska bli 350-400 år gammal. Hur ser det? Hur lever man då? Nej, jag fattar mina beslut väldigt långsamt och försiktigt och tänker att jag har all tid i världen. Snacka om flyktpotatis. Ja, snacka om... Du fattar inte att du ska dö. Ja, men jag gör det någonstans, för jag fattar själv hur absurt det är att jag lever så. Men du blir ett bättre förhållningssätt än att hela tiden känna att det är kanske min sista dag, jag måste leva här och nu, och det där man pratar om. Jag tror det är ett bättre förhållningssätt om det är alternativet, men det finns säkert någon gyllene medelväg. Men du lever ganska tryggt, att om inte jag gör det här nu så lever jag ändå till jag blir 350, så jag har tid på mig. Jag tänker inte så. Jag vet. Nej, men det är din känsla. Men det är min initiala utgångspunkt som jag inte riktigt vet var den kommer ifrån. Och det spelar liksom ingen roll att människor i min närhet dör. Det kan få mig att reagera väldigt starkt kring det, men det förändrar inte på något sätt min märkliga upplevelse av jag att... som är lite hypokondrik, jag tycker det är underbart. Men det låter helt fantastiskt. Jag vill också känna så. Ja, jag tänkte på det i taxin på vägen hit faktiskt. För jag satt i taxin och tog inte för givet att jag skulle överleva själva taxiresan. Nej, men det finns inte ens någon anledning. Alltså, jag är inte sjuk eller någonting. Det var inte det. Jag fick inga symptom. Jag bara känner mig på något sätt förmäten om jag ska tro att jag ska klara mig hela vägen till TV4. Jag hoppas det var inte det var något fel på just den taxiresan. Nej, det var inte det. Du känner så lite då och då. Ja, men jag känner så lite då och då. Jag vet inte vad det är. Jag tror att det är att jag inte tar någonting för givet. Det är tvärt emot egentligen. Det är den diametrala motsatsen. Alltså förhåller vi oss, både du och jag, extremt mycket till döden. Det är allra högsta grad en del av våra liv. Fast för mig är det mer att jag vet inte hur det påverkar mig, det där dödsskräcken. Jag är tydligen hypokondriker i kubik.
Jag tror att jag ska bara... Det är också humor, tycker jag. Det är jättehumoristiskt. Något, jag vet inte varför. Nej, men det är jätteroligt med någon som... Men det är ju allvarligt i så fall. En del lider ju men det är samma sak. Mm. Alltså det är humor och allvar är ju samma sak. Men då, om man går tillbaka till att du har den där inställningen, gör det att du lever intensivare i ditt liv? För att du vet att du kanske inte ens kommer fram i taxiresan så är du kanske det väldigt mindful. Det försöker göra det till en rolig taxi. Nej. Usch, jag degar jättemycket och slösar bort jättemycket av mitt liv, absolut. Men det är klart att den som inte tar för givet ens att den ska få leva tills dagen är slut, den kanske inte heller tar andra saker så mycket för givna. Alltså på ett sätt, men å andra sidan så tror jag att du har roligare ändå. För det är inte säkert att du tar dina privilegier för givna. Nej. För det. Du ligger inte så där innan du ska somna och tänka, vänta nu, vad känner jag nu? Vad kan det vara? Jo, men jag gör det. Och jag tror att jag är den mest hypokondriska av alla egentligen. Och det är därför jag på något sätt har den. Om jag, det är motgift. Ja, det är ett motgift. Att det är som ett sätt att hålla det undan. Ja, det är mer så här, min hjärna kanske exploderar nu, men i så fall så kommer någon att lyckas klistra ihop den. Ja, jo, absolut. Det är absolut. Lite så det finns inga hinder för vad jag kan frukta och få för idéer om vad som pågår. Varför tror du att du har den inställningen? Var kommer den ifrån? För den är ju ganska ovanlig. Vilken av dem? Att du kan leva till du blir 350 år. Nej, jag tror det ligger i rädslan att inte göra det. Och vetskapen om att jag inte kommer göra det. Och någonstans är min lycka över att finnas till. Och min förhoppning av att göra det länge till. Och i min skräck som jag upplevt när mina nära har slitits ifrån mig. Och det som... Det, i den sorgen har jag ju hamnat i situationer där jag... har svårt att klara mig genom dagarna. Men, och då har det varit till en viss hjälp att tänka att jag har många dagar på mig. Det är din skyldighet att leva vidare kanske. Ja, någonstans. Mm. Men om då du lever tills du är 350 år, för att nu vill jag ju tro på att du kommer att göra det. Mm. Fast vi andra fortsätter att dö så där som vi brukar. Mm. Då kommer ju du att vara tvungen att skaffa nya närstående. Lite då och då. Ja, men jag har ju tänkt att det här ska ju gälla helst alla då. Aha! men som sagt, det här är ingenting jag tror och det är ingenting jag tänker. Nej, jag fattar ju det. Men det är kul att finna vidare på den tanken. Du har ju talat om döden. Ja, oja. Verkligen. Mm. Och väldigt gripande på ett bra, fantastiskt sätt. Så det blir kanske det förhållningssättet som du hela tiden har. Mm. Att du har sett att det kan hända. Mm. Och precis i livet när det inte ska hända. Och då kanske du skaffar det här. Nej, precis. Perspektivet. Och, ja, verkligen. Och har man då sett unga människor dö, som det absolut inte är dags för att dö och lämna jorden, då blir det ju hela den här tanken på att vi ska leva och alla ska bli ungefär 87 eller vad det är. Mm. Den går ju helt överstyr då, när man märker att någon kan dö när den är 30. Du gjorde och varför skulle du då inte kunna leva program, ska vi säga, som du. Ja. Ja. Mm. Mm. Och då finns inte den här självklara, linjära synen på livet kvar. Mm. Jag hörde ett radioprogram som handlade om en terapeut som tog hand om de människor som får en sån här livskris när man ska gå i pension. För ofta är ju folk normalt sett väldigt friska och livaktiga och så det blir plötsligt, vad händer nu? Och då gick de dit och tänkte, vad ska jag nu göra med den här sista fjärdedelen eller vad det är, om man nu får en sån? Och då började han prata med dem om döden och det ville de absolut inte prata om. För han menade att om man inte vågar närma sig det, för det är en realitet, så kan man inte liksom uppskatta livet tillräckligt. Utan då missar man den här sista fjärdedelen och leva liksom den så där bra som man skulle kunna. Ja, samtidigt så fylls jag panik när du pratar om det där. Ja, berätta hur. Nej, men egentligen... Det blir kravfyllt. Nej, men snarare så blir jag rädd på riktigt för själva den påtvingade skilsmässan från livet. Mm. För jag älskar livet. Och det är klart att många av oss tänker väl någon gång varje dag på att antingen vi saknar någon som vi älskade som är död eller på flyktigt bara sådär, på det faktum att vi själva en dag kommer att dö. Men om jag ska sätta mig in i den tanken på riktigt, jag är född, alltså är det totalt oundvikligt att jag kommer att ha ett dödsögonblick. Jag kommer att dö. Nej, men jag blir förtvivlad. För du vill inte gå från festen. Nej, jag vill inte. Jag vill leva. Det finns ju något klassiskt litet Homer Simpson-ögonblick där han ska gå i någon kurs och där han får veta att man ska leva
varje dag som att det är den sista. Och nu sätter han sig på en trottoar och gråter ett dygn. Hela dagen i förstås. Ja, det, det ja, då skulle man ju vara jätteledsen om den dagen var den sista. Verkligen. Mm. Men det är så man inte får vara. Varje dag som men, att det är den mellosta. Men hur tröstar man sig då om man inte vill gå ifrån den här festen? Är det att tänka på att det finns en evighet? Nej. Att det fortsätter? Jag tror inte att det gör det tyvärr. Men däremot så tror jag kanske att för att vi pratade ju förut där innan vi kom in här. Det får ni inte göra. Pratar ni... Vi pratade bara pyttelite. Ja. När vi pratade om att jag var ledsen för att Gösta Ekman var död. Ja. Och att jag är ledsen för det, inte bara för att jag tyckte väldigt mycket om honom, utan också därför att jag tyckte att det var en förlust för hela världen. För att han var en osedvanligt generös och bra människa. Mm. Och då så påpekade ju du att men föds det inte nya bra, generösa människor. Det gör det ju antagligen. Och då så kommer jag ju på att det skulle ju Gösta också sagt. Det skulle han ha svarat. Det är lätt att tänka att det dör en massa fantastiska kulturpersonligheter och så föds det bara skrikande spädbarn. Mm. Ja. Men tack och lov så blir det ju annat av det. Och jag tänker på det, hur livet lever vidare. Även om man själv inte lever i evighet så gör det ju genom andra. Och den tanken jag har tänkt mycket som en tröstande tanke. Att vi håller varandra vid liv genom att minnas varandra. Genom att skapa saker utifrån varandra. Och släpper man det här väldigt egocentriska perspektivet på tillvaron, då blir det lite lättare, tycker jag, att tackla den tanken. Om man går lite utanför sig själv och bara känner hur vi faktiskt hör ihop. Och vi är inte isolerade öar, utan hela jordelivet hänger ihop i olika delar. Men det handlar om att gå utanför sig själv. För jag tänker, om man förhåller sig till sig själv, så började jag tänka häromdagen. Det blev en svår tanke att jag tänkte på album som man sparar. Mm. Och så tänker jag, de är roliga för nästa generation. Och så kanske nästa, men sen. Mm. Kommer de att slänga dem sen? Sen är det bara vilka är de här liksom, på bilderna? Vi har ingen relation till dem. Så då är det ganska kort som man lever kvar i ett minne. Mm. Egentligen. Fast det är kanske så det ska vara. Ja, det är kanske det man gör. Så man skiter nog i det då. Mm. Jag tycker att din tanke var oerhört trösterik. Det här, för det har jag försökt tänka också ibland. Att det inte är så oerhört uppdelat i att här slutar Malou och där börjar du. Mm. Och så jag och vi tre fullständigt separata entiteter. Just nu är vi ju snarare ett halvkollektivt medvetande. Ja. Mm. För att vi skapar det här samtalet tillsammans. Och så håller vi på så där hela tiden. Och även om man bara skriver en liten artikel eller ett mejl till sin kompis, så har man ju också på något sätt löst upp gränsen. Det händer någonting däremellan. Ja. Och det är egentligen mer trösterikt än tanken på ett liv efter döden. För att oavsett om det finns eller inte, så kan vi inte reda ut det nu, så att säga. Men däremot så kan vi ju tänka just det, att vi är en del av de människorna som kände oss. Ja, och då händer någonting händer efter döden, det vill säga andra lever vidare. Så mycket vet man att ett liv pågår på något sätt. Och jag tänker att, för det som har varit svårt för min del, när någon bara försvinner iväg så kan man ju tänka att någon slags själ vandrar vidare. Och ännu svårare kan det bli, tänker jag, som min farmor som jag älskade mycket. Hon var sista 15 åren av sitt liv gravt dement. Och då försvann hon bit för bit. Och det var nästan ännu svårare rent filosofiskt för mig att acceptera och att hitta någon trösterik modell för att hantera. Det är svårare att komma ihåg hela henne. Ja, precis. Apropå det här med att minnas. För att de här 15 åren hon var dement, det är ju hela tiden som en mur när man ska komma ihåg henne. Mm. Jag minns ju mest henne tyvärr som någon som inte visste vem hon var eller vem jag var eller vad någonting var. Och det kan bli svårt att när någon försvinner bit för bit. Vad tar då själen vägen, så att säga? Men då kan man ju tänka sig att ens vikariat börjar tidigare, kommer jag på nu. Det är så man tänker sig livet som en gigantisk arbetsplats. Ja. Så försöker jag tänka mina vänner som är döda. Att vänskapen fortsätter, men jag tar över deras tjänst. Så jag har, är både mig och den andra då i den här vänskapen. Det är många du är. Hur många jag får hålla på att vara. Men då så får jag tänkt göra en del av deras jobb. Och så är deras minne och jag samarbetar liksom. Men om man tänker sig då en människa som till exempel är dement, då kan man ju säga så här, okej, jag går på 10% av din tjänst nu för att kompensera för den delen av ditt medvetande som släcks ner. Och sen så ökar vi gradvis. Man kan säga att man går bredvid den personen tills den har pensionerats för gott. Man praktiserar. Man praktiserar som den, och då får man ju träna längre. Mm. Mm.
Det kanske är bra. Det är jättefint. Men jag tänker, jag hade en filosof här som är 38 år och har lungcancer i ett slutstadium och som och är ateist och talade väldigt mycket om man inte tror på livet efter detta, hur blir det då när man är ganska nära döden? Och han menade att man kan leva minst lika trösterikt, för att då tänker man hela tiden på att jag lämnar fotspår och avtryck efter mig. Alltså om jag gör bra saker och är liksom med människor på ett sätt som jag upplever som bra, så kommer de att minnas mig så. Och då lever man vidare i det. Och då behöver man inte förhålla sig, för man kan inte det då, om man inte tror att det finns någonting Nej. Efter. Men om man var då, om man inte är snäll medan man lever, ja, då kan man ju också tänka att man lämnar avtryck och spår. Därför att det pratade med någon häromdagen som är jätteintresserad av att läsa dödsrunor. Och som berättade att han läser ibland internationell press. För där är man mycket mer generös med vad som får stå och inte stå i dödsrunor. Här i Sverige är vi vad ganska kan man strikta hitta då, med det. Ja? Nej, men han hade läst en dödsruna som var så här... men det var en man som hade dött, och då så stod det först so and so har dött, han var en idiot. Okay. Men sen fortsätter dödsrunan med någon som försök till att förklara varför den här döda personen hade utvecklats till en sån idiot i sitt beteende. Och varför, vad som kunde vara orsaken till det, och även han måste väl ha fötts som ett fint litet barn. Men det låter ju som ett fullständigt otänkbart i Sverige. Nej, men det går ju inte i Sverige. Man rensar ju bort allt det. Ja, man rensar bort allt det. Men på ett sätt så tycker jag att, om inte annat, säg att man har ägnat de sista 75% av sitt liv åt att sparka ner och förstöra för människor och vara allmänt taskig. Då blir ju det lite humor också. Men det är ju alltså, så då... att med religionen så kommer du inte in när du står där och bankar på porten. Utan Nej. Då kanske du hamnar... down there istället. Men där är det väl varmt och mysigt. Ja, just det. Helvetet. Skulle vi nog kanske här uppe i norr hitta på något annat sätt, känns det som. Vi skulle uppleva varma. Det på ett helt annat sätt. Vi har hackat tänder 9 månader om året. Ja. Äntligen får vi det varmt och skönt. Men alltså, för att gå tillbaka till ursprungsfrågan, kan man leva rikare liv om man förhåller sig till att man ska dö? Att man, det vet vi ju att vi ska, men att det finns där hela tiden med. Eller är man ängsligare då? Jag tror du? Balansgång är väl det tråkiga svaret och det sanna svaret någonstans. Ja. Med alla, det kommer ju så mycket rön kring allt, inte minst hur vi ska leva våra liv. Och då kan det säkert ibland komma sånt, nu ska vi tänka så mycket vi kan på döden och våga. Och sen kommer nästa, som kanske inte säger att man ska hålla det borta, men liksom, gräv inte i det. Men en liten balans är väl jättebra där. Och jag tänker att... kanske inte nödvändigtvis då att skräcken inför det är det som berikar livet på något vis. Du, det får bli sista ord. Tack snälla ni för att ni kom. Tack så mycket. Det är slut och vi kommer tillbaka nästa vecka. Ha en trevlig helg. Fortsätta att debattera filosofi eller filosofera hemma.